Idag ska vi fortsätta med Slime Rancher. Och idag har vi ett speciellt avsnitt. Nu hjälper jag när man kommer till en ny värld. Och jag kommer ihåg kanske nästa avsnitt. Såg ni det där? Såg ni om den där? Jag savade mig själv. Det jag vet är att du behöver 50 kött. Eller 25 stenhörnor. Jag måste ta alla hörnor jag ser tills den där möten är full. Gå och mata en speciell slime och sen gå och hämta några till. Den äter bara speciellt. Kolla. 3 stycken. Nu ska jag lura er. Jag vet inte ett enda avsnitt jag håller på med. Jag vet inte ett enda avsnitt jag håller på med. Och jag springer runt som en galen person. Och tycker att jag är så när jag letade efter den här avsnittet. 50 ser det långt ut som jag filmar den här avsnitten. Jättelångt som varandra. Men för mig är det bara en lång snitt. Det är bara en timme skillnad. Slime som bara finns på en ö. En teleportering kan ta dig. Teleporteringen behöver du inte sönder en annan block då. Vad de inte köper. Går då. Den stora katten som bara satta. Just det. Skaffa.
prata så mycket. Så jag försöker prata mer. Men så det är saker som Oh my god. Varför kan man inte bara slide?
Så mycket. Och du går härifrån. Du går härifrån. Ingenting hände. Bara... Jag väntade på min energi. Och var tyst. Jag och min redigerare. Och sa till mig att jag hade lite problem. Som alla gör. Det finns en tjej. Ja, nu ska vi...
Och vi förlorade. Varför fick vi ett erbjudande nu så tidigt in i spelet? Erbjudande så i the late games när vi unlockat alla bögar och alla nycklar. Då tänkte jag väl att det var man kommer alltid gå in i min egen mix. Det här man får honungsgrejer. Jag ska lägga ut det någonstans här. Det låter mer intressant än
tid. Men jag klarade det. Som jag sa. Jag går som jag sa, uppdrag är att jag inte vill jobba lika mycket och att ni vill se mig efter den här mer at my soldier. Jag med.
Snart! Kunde du? Och sen slutar jag avsnittet. Som jag sa, jag vill äta. Vill göra mer video. Och det där gav, och nu är vi lika. Men och hej då!